Ja, i den här webbinarieserien så har vi tittat närmare på bland annat lite olika betalmodeller och nu ska vi titta på ett case, nämligen medeltidsveckan som använder sig av flera olika betalmodeller. Och då har vi med oss Björn Sundberg som ni känner, men vi har också med oss Susanne De Paulis. Hej Susanne! Hej! Var sitter du någonstans? Ja, nu sitter jag i gamla apoteket på Strandgatan i Visby. Det här är vårt kontor och det var också här en meter ifrån mig som vi gjorde vår sändning i somras när vi hade 8 dagar livestream på YouTube. Och Björn, du var ju tidigare verksamhetschef för Medeltidsveckan. Kan inte du bara ge en jättekort beskrivning av vad är Medeltidsveckan? Ja, absolut. Medeltidsveckan är ju Skandinaviens största medeltidsfestival. En festival grundad i folkbildning och en vilja att locka till lärande om medeltiden. Men det blev inte riktigt som ni hade tänkt er förra året. Det blev ju inte riktigt som vi hade tänkt oss. Nej. Vi insåg ganska tidigt att det inte skulle kunna bli det. Vi var på ett möte som Länsstyrelsen hade i mars. Där det var samma dag faktiskt som första coronafallet kom på Gotland. Så då gick Björn och jag tillbaka från det här mötet och sa till varandra att vi måste nog göra lite olika scenarion här. Det var uppmuntran från Länsstyrelsen. Scenario A, vi kan köra en vanlig festival. Scenario B, vi kan inte köra någon festival alls. Vad har vi för alternativ? Ja, men vi skapar scenario C. Vi gör någonting digitalt. Så var det. Att ställa in var inte ett alternativ. Nej, vi jobbar inte så. Nej. Och en vanlig festival har ni ungefär 40 000 besökare. Och när ni då skulle tänka om, hade ni någon idé då om hur många besökare som ni skulle kunna nå? Jag gick ut i media och sa att vi kunde nå 400 000. Vi har inte riktigt nått dit än, men det ligger ju bitar kvar på YouTube, så vi kanske kommer dit så småningom. Det som var viktigt för oss var ju att nå så många som möjligt. Och det var utgångspunkten för egentligen alla val vi gjorde. Att bygga någonting som var så pass öppet och lättillgängligt så att det inte skulle finnas en mängd trösklar. Eftersom vi också skulle skicka ut en produkt som ingen hade en aning om hur den såg ut, vad det var för någonting. Så att svaret med målgruppsfrågan var verkligen jättesvårt och vi visste inte. Men vi tog programmet som vi brukar ha och så hade vi har varje vår ett möte med de stora grupperna, de många artistrepresentanter och så började vi titta tillsammans med dem, vad kan vi ha digitalt istället? Går att föra över från det analoga till det digitala? Och vi har ju jättemycket kurser och föreläsningar. Det är inget problem att göra det digitalt. Det har ju universiteten jobbat med länge. Konserter, sända konserter har ju gjorts ända sedan tv uppfanns. Men, så att vi hittade ju olika segment i vårt utbud som var lätt att digitalisera. Och sen hittade vi några som kanske inte var lika lätt som vi undersökte med den här sommarfestivalen, där vi undersökte, går det att göra en marknad? Går det att sälja produkter som en virtuell öl till exempel? Så vi funderade mycket på innan vilka saker funkar. Vad säger du om det, Björn? Just den här idén om gemenskap. Hur skiljer det sig åt? Ja, men det var en nyckelpunkt att vi inte ville förändra det, utan vi ville ha den väldigt utspritt och vi ville att så många som möjligt skulle ha en möjlighet att faktiskt vara med. Och sen var det ju också viktigt att det kunde ju innebära att de tekniska förutsättningarna var olika, den tekniska vanan var väldigt olika. Så därför försökte vi formulera ner någon form av principer, att vi ville alltid att live skulle gå före förinspelat exempelvis. Och det var för att vi ville skapa en här och nu-känsla. Vi jobbar ändå med en gemensam upplevelse som sker här och nu, och det ville vi flytta över in i den digitala varianten. Vi har ju både professionella artister och hobbyartister som uppträder hos oss. Så en del har ju väldigt stor kunskap om ljudteknik och filmteknik och kan de här delarna sedan länge. Medan andra var ju, som i alla fall jag, helt nya på de här områdena. Och vi ska komma ihåg att vi började planera det här i mars
förra året. Och det känns ju som en evighet sen, men kunskapen och know-how nu när vi spelar in det här, det är ju en helt annan plats än vad vi befann oss på allihopa då. Med vana att sända och titta digitalt. Jag tänker vi skulle komma in lite på och gå igenom de här betalmodellerna som ni valde att använda. För det var en hel flora av modeller. Hur började ni? Vad tänkte ni? Hur tänkte ni att ni skulle ta betalt? Vi utgick från en idé om att vi skulle ha en så bred finansieringsmodell som möjligt. Där vi skulle kunna passa in så många målgruppers behov och intresse som vi bara kunde. Och det här var ju en väldigt både ambitiös och god idé, men det innebar ju även ett antal sidor, exempelvis att det blev en ganska komplex finansieringsmodell. Men utgångspunkten var att sändningarna skulle vara gratis för alla och att vi skulle finansiera att våra intäkter skulle vara huvudsakligen drivna via donationer. Alltså frivilliga bidrag från tittarna för att man tycker om sändningen, det man upplever, och att man vill bidra. För detta så behövde vi någon form av basfinansiering och det blev en Kickstarter-kampanj. Den kommer jag återkomma till alldeles strax. Sen så gjorde vi även försäljning av biljetter till särskilda evenemang och det var ett flertal olika under veckan. Det var quiz kommer vi prata om, men vi hade även turnerspel, vi genomförde kurser och vi hade ett ganska brett föreläsningsprogram där. Så att där var det helt enkelt att du köpte en biljett och fick då ta del av ett innehåll. Sen så jobbade vi en hel del med sponsring från företag och privatpersoner där företag kunde då köpa sig någon form av synlighet i sändningen eller ett annat värde på ett eller annat sätt. Och privatpersoner kunde då vara med och sponsra. Man kunde köpa en timme av sändningen och då syntes man lite i bild där och fick stoltsera lite med det. Vi jobbade även med att driva prenumerationer till oss själva via Patreon. Vi pratar mer om senare. Vi gjorde aktioner med historiska föremål från Medeltidsveckans historia. Och vi hade försäljning av profilprodukter. Och sammantaget så var ju det här ett sätt för oss att nyttja alla de resurser vi hade genom det digitala formatet och det vi hade byggt upp sedan tidigare, exempelvis profilprodukter, det ville vi flytta med in i det här nya formatet samtidigt som vi då letade efter vilka intäktsmodeller passade bäst för vilka delar av den produkt vi ville skapa. Så att vi startade med en kampanj på Kickstarter där vi ville nå 300 000 kronor för att då täcka några teknikkostnader men framförallt artistarvoden. Så att alla som medverkade i sändningen då skulle ha betalt enligt kollektivavtalsnivåer. Och det blev en bra lösning både för att det skapade engagemang hos publiken men det gav också människor en vilja att kommunicera redan ganska långt innan själva sändningarna så började folk dela den här kampanjen och vi nådde ut rätt brett och då hade vi ju vunnit två saker. Dels att folk kunde titta på kampanjen och helst då stötta den. Men även att målgruppen då visste om att det var på gång en digital medeltidsvecka. Är det tekniskt komplicerat att dra igång en sån här crowdfunding-process? Nej, superenkelt. Och vi hade ju också fördelen att kunna titta på tidigare Kickstarter-kampanjer. Så då hade vi en lyckad tidigare kampanj som ett exempel som vi kunde visa upp för vår styrelse. Vi kunde visa upp den för våra samarbetspartners och säga att det här är hur många procent över målet som den här kampanjen nådde. Men det kan man ju också se kännas som lite otäckt om man ska dra igång något när man inte riktigt vet vad det är man ska göra. Att man på något sätt går ut och kommunicerar det innan det finns en färdig idé om vad det ska bli.
Men vi var ju väldigt ärliga med det också. Att det här är vad vi vet. Och vi var också, kommunikationsplanen som vi satte var, vi ska kommunicera regelbundet. Vi ska berätta hela tiden hur vi tänker. Och skapa ett förtroende för att vi jobbar framåt mot ett trevligt mål som alla vill. Så vi var ju måna om att förvalta varumärket och varumärkeslöftet också. Så då i de här betalmodellerna så är det för att ni ska kunna fortsätta göra det ni tycker om, så är det här det vi erbjuder er att hjälpa oss med. Ja, det var kanske den största insatsen egentligen i att välja både betalmodeller men även hur vi skulle genomföra dem. Att vi tittade på hur andra gör. Och då började vi ju givetvis kring olika evenemang eller event. Hur har event finansierat sig online? Men sen så började vi ju även fundera över, okej, hur har andra gjort? Och då kom ju då sådant som Patreon, alltså en prenumeration eller en liksom koppling mellan oss som kreatörer och den som är konsument. Och att man då skapar inte bara liksom en prenumeration på innehållet utan lika mycket bygger en gemenskap eller ett community kring det hela. Och det var ju någonting som vi lärde oss en hel del från hur andra kreatörer, alltså ofta innehållsskapare eller poddar eller YouTubers och andra. Vi såg det bland annat i Neil från RMC Retro från förra avsnittet som har byggt egentligen hela sin finansiering på Patreon. Och det var ju den typen av exempel som vi sedan översatte in i Medeltidsveckan och med mycket fokus på hur kan vi ta det här vidare, inte bara komma någon vart här och nu, utan det här behöver ju leva kvar, det behöver förädlas, det behöver utvecklas och det behöver vara en tillgång för Medeltidsveckan många år framåt. Och då är det ju viktigt att också bygga den långsiktiga relationen. Hur skulle ni säga i efterhand att liksom, var det några system som fungerade bättre eller är det några ni skulle ha valt bort? Eller? Vi hade ju en skön mix av att vara producenter för den här sändningen samtidigt som Björn och jag satt i sändning. Och det kan man ju säga efteråt att det påverkade lite grann när vi inte kunde sitta bakom kulisserna och vara med och lösa alla tekniska problem. Som quizet exempelvis. Quizet, vill du säga något om det, Björn? Det var slitigt. Quiz var ju för oss ett sätt att bygga in både en rolig aktivitet mitt i sändningarna men även kunna koppla en betalning till det. Och det fungerade så att för alla kunde se själva tävlingen, alla kunde se quizet, men för att vara med och tävla om priserna som vi gav ut, så då var man tvungen att antingen vara prenumerant på Patreon på den högsta nivån la vi ut det, eller köpa en styckevis biljett. Och först då fick du ett formulär där du kunde fylla i och vara med då, som sagt, i på riktigt i det hela. Och det var ju dels en del för att skapa engagemang hos målgruppen. Det är ju roligt, folk gillar att inte bara vara passiva. Men det var ju väldigt tydligt, det var väldigt enkelt för folk att förstå. Ja, men jag köper en quizbiljett, då kan jag vara med och vinna priser. För det var väl en av erfarenheterna som vi tog med oss, att det är ganska svårt. Ju mer man komplicerar betalmodellen och ju fler olika steg man har, desto mer måste man ju också jobba med tydligheten i kommunikationen. Och där kan det vara lätt att få en övertro på att ja, men vi har ju berättat om det här. Men på nätet kommer och går tittare i oerhört stor utsträckning. Eller framförallt om du slutar en sändning med att där är enda kommunikationen kring att det finns en möjlighet att betala eller att donera. Då kommer du ha missat alla som stänger av någonstans innan man kommer till den punkten. Samtidigt vill du ju inte hamra sönder hela sändningen genom att rapa upp ett budskap hela tiden. Utan du måste hitta en avvägning, och det gjorde vi mycket genom att dels ha rullande hälsningar från andra som hade donerat i bild hela tiden. Så att vi skickade helt enkelt, om du donerade, swishade in en peng och skrev en hälsning, då kom den i rutan senare. Och då hade vi ju en möjlighet därigenom att kommunicera att de här
Dels att det fanns en donationsmöjlighet, sen att det fanns andra som var med och donerade pengar, och att du också kunde få en känsla av att jo, men jag är med här, jag syns i bild. Vi kunde ju alltid peka upp i sändningen, peka upp mot en ruta som låg i grafik genom datorn. Det fanns liksom ingenting fysiskt vid oss. Men, och det som vi också hade till fördel var att vi hade väldigt interaktivt sätt mot tittarna. Så att i chatten på YouTube till exempel så var det ofta som andra tittare svarade på frågor från någon som undrade, men hur går det här till och hur är det här? Och så hade de små, det var lite grann som på en fysisk arena där folk gör vågen. Istället så gick det små vågor genom vår chatt med att någon sa, men nu är det dags att lägga in lite swishpengar igen, och nu är det dags för det här, och nu har jag swishat en femma för det här. Så mikrodonationers kraft är ju jättestor. Vi hade också PayPal för internationella tittare. Nu hade vi mest information, eller det mesta av våra sändningar var på svenska, men det fanns ju också ett internationellt perspektiv på det här, så att vi hjälpte olika tittare att betala på det sätt som passade dem bäst. En annan grej som ni gjorde var att ha försäljningar på Tradera. Varför valde ni att göra det? Det handlar ju också om lite grann vad vi är för någonting. Medeltidsveckan har funnits så länge så att vi har vår egen historia nu. Ett sätt för folk att på ett roligt sätt kunna bidra med donationer. För det är ju det är. Vi säljer en sak som har ett, kanske inte så högt monetärt värde, men som kan ha ett känslomässigt värde. Jag vet inte om vi kan lägga in ett klipp på när vår kollega Kattis, som vi kallar Kränkattis, sålde in ett par stickade ringbrynjedelar. Så att det finns liksom lite flöt att alltså 40, ta. Förlåt, nu går de här grejerna ut som vi har. Ah, hur många ska ni? Ah, jag vet inte vad jag ska klicka här. Hjälp mig. Nu, jag hjälper dig. Vi fortsätter att prata om byxorna alldeles snart. Det är det där vi är. Ja. Så, om 29... Kattis gör ju en superhjälteinsats här genom att bjuda på sig själv så mycket så att ingen i det här rummet, varken tekniker eller jag som programledare, kunde hålla mig för skratt. Och det var ju någonting som skapade sån lycka i chattgruppen bland våra tittare. Vi kunde ju verkligen se inför de här aktionerna som löpte ut 3 varje dag hur det small till i antalet tittare. Folk längtade efter att få se de här aktionerna löpa ut. Och vi kunde ju sälja saker som en affisch till exempel, eller vi kunde sälja de här ringbrynjedelarna eller små souvenirer. Och det som vissa av de här sakerna stack ju iväg och blev oerhört mycket pengar av. För folk vill ge när det är så här härlig humor. Är det också någonting med auktioner till skillnad från annan försäljning, till skillnad från att hänvisa till en webbutik, alltså att man får en annan sorts engagemang i en auktion? Vi valde ju att jobba med Tradera i det här fallet och sälja unika objekt där, och det gjorde vi skilt från, vi sålde ju också vanliga profilprodukter i en webbshop, medans de här artefakterna som vi kallar det var ju gjorda för att dra till sig uppmärksamhet och framförallt att kombineras med sändningen så att det fick synlighet därigenom och en vanlig plattform som väldigt, väldigt många människor använder sig av, i det här fallet att Tradera, där vi också jobbade med det faktum att ge dem ett lågt utropspris så att det blir många bud, stort engagemang kring varje objekt, vilket gör att det får större spridning. Och även där fungerar det ju som i sociala medier att objekt som har många bud och visa stort intresse, de kommer högt upp i de olika sökfunktionerna eller i synligheten där. Det här är ju inte olikt hur andra välkända plattformar, exempelvis Musikhjälpen, fungerar där, som också använder sig av Tradera, och det var ju rakt av därifrån vi tog inspirationen. Vi tittat på Musikhjälpen, hur kan vi ska få med oss någonting av det de gör väldigt bra på sina engagemang in i vår sändning. Så jag tänkte också passa på att fråga, för ni, det här, nu har vi pratat om er försäljning, eller det här, hur man kan att Tradera också är en sorts social plattform då, eller att det kan finnas någon interaktivitet i det. Men ni har ju också experimenterat också med att ha en marknadsplats. Där då andra, alltså, för det har ni ju haft den här fysiska marknadsplatsen på festivalen. Hur fungerar det att överföra en fysisk marknadsplats till ett digitalt sammanhang? Den hade vi delat upp i olika segment. Dels kunde man som marknadsdeltagare
vanlig marknadsdeltagare finnas med i en länklista där vi länkade till webbshoppen för respektive företag. Och sen så hade vi också ett erbjudande där man kunde få träffa människorna som är försäljare och hantverkare. Och då kunde vi, som vi kan se ett exempel på här, ringa upp och intervjua någon. Där valde vi en Zoom-kanal att man kunde kliva in i mötet som att kliva in i en butik. Där visade det sig att det var för besökarens del en större tröskel än att komma in på en vanlig fysisk marknad. Och det är någonting vi bär med oss nu inför nästa sommar. Jag tror att en av sakerna vi inte gjorde rätt vad gäller den digitala marknaden var ju att vi försökte göra en alldeles för rak översättning däremellan. Och det innebar helt enkelt att det inte blev ett format som folk tyckte om. Det bör man nog akta sig lite grann för och inse att det digitala mediet är inte bara ett interface på det fysiska. Det går inte att göra en likställning mellan att det man gör fysiskt kommer att fungera om man flyttar över det, utan det är andra sätt och det kräver andra anpassningar. Och det kräver också sina egna lösningar och produkter. Ni jobbar också med sponsorer som en intäktskälla. Hur skiljer sig det arbetet från andra år? Sponsorer har ni haft hela tiden, misstänker jag. Att ha sponsorer är ju ett samarbetssätt. Vi vill ju visa upp hur mycket fantastiskt som våra samarbetspartner kan erbjuda våra tittare. Och här hade vi möjlighet att göra som tv-reklam. Det har vi ju aldrig haft förut. Tidigare har vi fått arbeta med produktblad, vi har arbetat med loggor och programtidning, liksom visa upp fysiskt på våra platser. Men nu kunde vi ju komma hem till folk i soffan och det är ju en väldigt kraftig digitala produktplaceringen. Men också att bjuda in våra samarbetspartners. Ett av de bästa exemplen på lyckat samarbete som förgylldes av att vi hade en digital sändning, det måste jag ändå säga, är hur vi gjorde med Region Gotland. Så då är Region Gotland intresserad av att stärka sig inom till exempel lärare. Man vill att det ska flytta hit fler vårdpersonal. Men det finns också massor av andra tjänster som är viktiga för Gotland att rekrytera till. Så då använde vi kraften i det här engagemanget och bjöd in varje morgon en eller flera som har flyttat till Gotland tack vare Medeltidsveckan. Och så fick de prata om sitt jobb och vad som engagerar dem. Och sen efter varje de här frukost with Frida and Friends så fanns Region Gotlands tjänsteman med i chatten och svarade på frågor. Och det var liksom länkar till mejlsidor och annat. Ja, men överlag så är det en av de viktigaste sakerna med att jobba online, att det behövs en relation och det behövs hela tiden underhålla den relationen, och då är ju chatt det kanske det vanligaste och på många sätt också det viktigaste redskapet man har, eller kommentarer eller på andra typer av interaktioner där. Och det kan vi inte nog understryka hur viktigt det är att också fånga upp det som sägs där så att det inte bara går ut i ett svart hål. Men sen även att stimulera till att andra fångar upp det som sägs och svarar på det eller spinner vidare på det eller vad man nu gör. Och att kommunikationen inte enbart är enkelriktad från dig som liksom avsändare till den andra som mottagare, utan du har ju även, om man lyckas väl, en kommunikation mellan mottagare till en annan mottagare som kommunicerar mellan varandra. Och genast så börjar ju dynamiken ta fart där. Och då skapas ju också det här som på engelska kallas community, eller som inte riktigt har ett riktigt bra svenskt ord för. Det är någon form av gemenskap, men det är också en aktiv gemenskap. Det är inte bara att man tycker om samma sak, utan det är också att man är engagerad i samma sak och jobbar på olika sätt för att berika det. Nu är ju Medeltidsveckan ett sånt evenemang som har ganska mycket av gemenskap och dialog mellan de som deltar, men det är ju inte alltid man har det vid museibesök eller så, medan man har den möjligheten kanske mer då digitalt. Hur ska man tänka just kring den här
det här att skapa en gemenskap digitalt och hur gör man för att få folk att också börja kommunicera med varandra och inte bara med er? Det där är ju den klassiska knäckfrågan för alla som jobbar med kommunikation, men att bjuda in till samtal. Det finns ju massor av tekniker för att öppna upp för frågor och skapa lite så här, hur tycker ni kring det här? Vi såg en jättestor skillnad mellan vår produkt Turnerspelet och vår produkt Sändningen, där vi hade en egen chatt som gick parallellt med sändningschatten som var annorlunda, men det var ju mer som ett sportevenemang och det var många som aldrig hade sett turnerspel förut som så märkte liksom att det här har jag missat tidigare. Så jag tror att man behöver jobba med klassisk god kommunikation för att fånga upp den här, locka folk att vilja engagera sig. Vad skiljer publiken som kom jämfört med en publik som brukar komma? Var det någon målgrupp som ni inte lyckades hitta? Det var antagligen flera målgrupper som vi inte lyckades hitta. Jag kan på rak arm säga till exempel barnfamiljer som är de som går på turnerspelen i vanliga fall. De missade vi lite grann att berätta. Vi berättade inte för dem att vi hade turnerspel. Att vi hade en fantastisk sportsändning som var för första gången kan du komma riktigt, riktigt nära de här hästarna. Vi glömde bort dem. Glömde bort att prata om det. Vilket vi ser sen på säljsiffrorna. En annan intressant målgrupp är hur vi vann nya grupper utifrån de redan etablerade besökarna. En forskare på ett universitet som har kontaktat mig efteråt och sa, hade ingen aning om att det här utbudet fanns och den här delen av medeltidsveckan har jag aldrig sett förut. Och barnfamiljer som nu kunde vara del i aktiviteter som de annars måste välja bort för att de behöver natta barnen. Ni har berättat om de här olika betalmodellerna som ni använder parallellt. Och om man då står i begrepp och liksom börjar experimentera med det här, vad är det viktigaste medskicket från er angående just det här? Ska man pröva många olika betalmodeller parallellt eller ska man liksom koncentrera sig på en? Eller hur ska man tänka? Jag tycker att man ska tänka så att man är mycket mer på besökarens villkor. När ett traditionellt museum eller en kulturaktivitet bjuder in till fysiska besök, då kommer ju besökaren till en och man äger lite grann situationen. I en digital sändning så är det precis tvärtom. Du som sänder får anpassa dig till tittarens villkor, till din besökares villkor. Och därför behöver man också kunna variera sin betallösning utifrån olika målgrupper. Alla har ju också olika förutsättningar, både tekniskt och juridiskt och policymässigt. Vilka typer av betallösningar, vilka plattformar får man använda och så vidare. Och där är väl viktigast att se innehållet först. Fundera över så här nyckelfrågor som, är det här ett innehåll som är viktigt för oss att varje person som tar del av det betalar? Då ska du välja en sån modell. Men som du har svårare att säga, du har svårare att helt enkelt veta om folk kommer tycka om det eller inte. Då är det antagligen bättre att prova med öppna lösningar först och titta på att försöka konvertera det till ett köp i ett senare skede.